Hej och välkomna till kvällens Absolut Stockholm. Hela mitt liv går ut på att skapa möjligheter och inte omöjligheter, säger Jacqueline Hårdstedt som vi får möta i kvällens personporträtt, signerat Johan Mickels. Jag blev präst därför att jag har en tro och att jag har levt i två olika liv. Det började med att jag blev utskickad hemifrån och till fosterhem där jag levde då, och då kände jag mig förrådd utav mina föräldrar att de inte ville ha mig. Och efter ett år där så blev jag med barn och det barnet fick jag föda, men så tog de det ifrån mig. Den förlusten gjorde att jag inte orkade mer riktigt och hamnade då i droger. Det kan vara en av förklaringarna. Jag tror ju inte att det bara är så att man kan... Jag var 18 år då. Jag tror inte att det är så lätt att man bara kan skylla på att det och det och det har hänt och därför så har jag börjat knarka. Det tror jag inte. Utan det är klart man har sina fria val och man gör. Man väljer ju det, va? Och jag valde det. Och sen precis som jag har ett fritt val att ta mig ur det. Jag har levat med droger i 12 år. Och sen när jag slutade med det så försökte jag ta reda på vem jag var. Och under den tiden så kom frågan upp inom mig att jag skulle bli präst eller påstående eller vad man nu ska säga det. Men det är det jag kallar kall. Och en fråga som jag förnekade under 5 år. Men som höll i sig. Och då bestämde jag mig för att pröva i alla fall. Jag var tvungen då att börja om och läsa in 8:an och 9:an och gymnasiekompetens. Och sen börja på universitetet. Och så fortsatte jag att plugga och det höll i sig det här kallet. Och så fick jag också bli präst. Man ska ha både ett inre kall då och ett yttre kall, ett kall från kyrkan. Och det fick jag också genom att få ja till att bli prästkandidat. Du sitter i rullstol. Varför det? Det var en kille som var påtänd. Och han knivhotade mig i 6 timmar. Så är det ju så med oss människor att blir man hotad tillräckligt länge så knäpper det också till i skallen där man inte orkar sitta kvar. Utan jag försökte att springa ifrån honom och hamnade på balkongen. Och där tog han tag i mig och tippade mig över räcket. Det är ju inte bara så att för att man slutar med droger eller blir präst och har det bra och får sin hem. Jag är väldigt tacksam över att jag har en säng att krypa ner i. Va? Därför att det är ju faktiskt inte alla som har. Men det innebär ju inte att livet bara är glatt och roligt och tjohej. Utan det innebär ju att jag har ju svackor där jag går ner ganska djupt. Och så man är inte utan sår efter den här tiden. Hur påverkar det ditt arbete att sitta i rullstol? Jag tycker att det har massor med fördelar eftersom jag arbetar med barn och ungdom. Eller i huvudsak ungdom. Men jag träffar ju massa barn och har barngudstjänster. Och då är jag ju liksom lite på samma nivå som dem. Lite kortare så att jag kan titta dem i ögonen. Och det gör att jag får en bra kontakt med barn. Är det något du ångrar? Nej, det gör jag inte, därför att jag har fått så mycket kunskap genom mitt liv och det har jag med mig nu in i kyrkan som präst. Hela mitt liv går ut på att skapa möjligheter och inte omöjligheter.